Hej! Den här presentationen handlar om att värdera historia. Alltså att fundera över vad var bra eller dåligt med det som hände. Varför ska man värdera historia? Ja, alltså det är ju så här att oavsett om vi tycker om det eller inte så är det så att alla vi människor har olika personliga värderingar. Vi tycker olika om olika saker. Och väldigt ofta så handlar det här helt enkelt om att man uttrycker en åsikt av typen bra eller dåligt. Och det där är ganska viktigt i våra vanliga liv, i samhällslivet och så, att vi kan ta ställning för och emot olika saker som händer. Men när vi ska göra det här så, alltså det är lätt att det bara blir åsikter, och det ska vi försöka undvika, att bara säga att någonting är bra eller dåligt. Utan målet med det här är att faktiskt kunna motivera sitt ställningstagande och förklara, alltså inte bara vad jag tycker är bra eller dåligt, utan varför. Och det här kräver att man liksom lämnar lite grann sin rent personliga värdering och försöker se till lite andra saker innan man kommer fram till något. I slutändan så kanske det stärker ens personliga uppfattning, att man blir mer övertygad om att något är bra eller dåligt. Men det kan också vara så att man tvingas modifiera eller ändra sin ståndpunkt lite. Ofta är saker och ting inte så där enkelt bra eller dåligt. Hur gör man en värdering av någonting? I det här fallet så kommer vi fundera över historiska händelser, men resonemanget är ju ganska allmänt egentligen. Steg ett är väl på sätt och vis självklart, men jag nämner det i alla fall. För att göra en värdering måste man utgå från vad som hände. Det här innebär alltså att man behöver ha faktakoll förstås. Vad är det egentligen som jag ska bedöma? Vad var det som hände? Och så utifrån det så kan man försöka göra en bedömning. Och då ställer man sig den frågan då. Varför är någonting bra eller dåligt? Och det här kan man göra på flera sätt. Men ett vanligt sätt är att man tittar till några olika aspekter av vad som händer. Och ofta brukar man tala om tre olika aspekter. Man kan titta på avsikter. Alltså vad någon vill göra eller planerar att göra. Jag hittar på handlingar, det som någon faktiskt gör. Och så kan man se till konsekvenserna, alltså effekterna av de här handlingarna. Och det ska vi ta ett enkelt litet exempel på bara för att illustrera de här avsikter. Det har vi här där Carl lovar att han inte ska köra när han har druckit alkohol. Och sen här har vi handlingar. Han är ute och kör då. Men så kommer saker och ting in och gör att han måste ändra planer då. Hans flickvän kan inte hänga med. Vad ska han göra då? Ja, och så slutar det här med att han ändå faktiskt tar och dricker öl medan han är ute och kör. Och konsekvenserna. Aj, det slutade illa för Carl. Här har vi liksom de här tre olika begreppen illustrerade. Det som kanske förhoppningsvis framgår av det här, det är att när man ska titta på det här, man kan fundera på hur man ska väga avsikter, handlingar och konsekvenser. Och det som brukar vara väldigt knepigt att ta in, det är just avsikter. För ja, i den här lilla berättelsen då så, ja, Carl verkar ju inledningsvis ha avsikten att inte dricka alkohol och köra. Men i slutändan så gör han ju någonting helt annat än vad han hade tänkt sig. Och så där kan det ju ofta vara med avsikter. Att vi tänker oss att vi ska göra på ett visst sätt, men så slutar det med att vi gör någonting helt annat. Och så är det förstås i historien också. Historiska människor var människor precis som vi. Och naturligtvis kan säga en sak och göra någonting helt annat. Handlingar är mer påtagliga förstås. Vi kan se handlingar rakt av, men kan också vara knepiga att bedöma.
Jag brukar ju betona konsekvenserna, för jag tror att det är det som är mest lätthanterligt. Det betyder inte att det är enkelt att bedöma konsekvenser. Det kan också bli väldigt snårigt, som vi ska se. Men det här är i alla fall de tre vanliga aspekter som man kan använda för att motivera sitt ställningstagande. Sen, om man vill gå i, det här är liksom någon slags grundläggande värdering då, att ja, i det här fallet så skulle vi kanske ganska enkelt kunna säga att Carl gjorde någonting som inte var så bra i handlingen. Även om han hade goda avsikter så drack han och körde. Och konsekvenserna var ju väldigt dåliga för honom. Ganska lätt bedömt sådär. När vi går in i mer komplicerade frågor så blir det här också förstås mycket mer komplicerat att göra en bedömning. Och vill man göra en mer avancerad typ av värdering, då kommer man in i det här med olika perspektiv. Man får försöka fundera utifrån flera olika aspekter. Till exempel, för vem var någonting bra eller dåligt? Det kan ju handla om samhällsgrupper, det kan handla om länder, det kan handla om hela världen eller mig personligen eller något sånt. Men det är mycket möjligt att någonting som påverkar vissa på ett positivt sätt påverkar andra på ett negativt sätt. Man kan också fundera på vilket sätt någonting var bra eller dåligt. Alltså, för en grupp kanske någonting är jättebra för de får mycket pengar och de blir rika. Men samma sak gör att de blir avskydda av många andra grupper. Och då är det ju bra för dem rent ekonomiskt, men inte bra utifrån samhällsrelationerna för dem. Och så. Kan också fundera på kortsiktigt eller långsiktigt. Vissa saker ser vi snabba trender som snabbt går över och försvinner. Och andra saker märker vi inte förrän efter ganska långt tag. Tar man in de här olika sidorna så att samma sak kan vara bra eller dålig för olika grupper, på olika sätt för samma grupp och på olika sätt över tid, då blir det lättare att göra en nyanserad ställningstagande, att upptäcka att samma sak kan vara både bra och dålig. Lite som den här klassiska yin-yang-symbolen, att det i varje sak som i det vita finns lite svart och i det svarta finns lite vitt och så. Och börjar vi fundera just utifrån olika perspektiv, då kanske vårt första ställningstagande när vi tycker att någonting var bra eller dåligt, det kanske liksom förändras. Och det vi först tyckte var bra visade sig kanske inte vara så bra, och tvärtom. Och dessutom så upptäcker vi kanske att det här som vi först såg väldigt svartvitt, bra och dåligt, snarare blir massa nyanser av grått där det inte är så himla mycket kvar som är entydigt bra eller dåligt. Det beror väldigt mycket på perspektivet. Och att göra en riktigt väl underbyggd värdering, då tar man ju in det här och visar just att det finns de här olika nyanserna. Ska komma med ett exempel på det här då, från historien. Då tänkte jag ta ryska revolutionen 1917. En väldigt omfattande händelse, så jag kan inte på något sätt gå in i alla olika aspekter av det här, men jag ska ta några i alla fall. Ryska revolutionen ledde till några olika saker. Det enväldiga tsardömet avskaffades. Tidigare, fram till 1917, så var Ryssland ett enväldigt kejsarrike, eller tsarvälde som det hette i Ryssland då. Det införs rösträtt även för kvinnor. Och när tsarväldet försvinner så är det Lenin som ganska snart tar över. Och han gör det nya landet, Sovjetunionen, till en enpartistat. Så människor hade rösträtt, men det fanns bara ett parti att rösta på. Dessutom så sätter han igång terror mot alla motståndare. Alla som inte håller med honom och hans parti, då, kommunistpartiet,
blir bortjagade eller satta i det stora fånglägersystemet som börjar byggas upp då, Gulag. När Lenin dör så är det hans efterträdare Stalin som tar över, och Stalin blir känd som en av världshistoriens värsta diktatorer, ansvarig för massmord på miljontals människor. Stalin är dock också den som får igång den sovjetiska industrialiseringen. Och det leder förstås till en del förändringar i människors liv. Det är många som dör också i de här industrialiseringarna, för de genomförs så brutalt. Men det innebär också att Sovjetunionen kan vinna andra världskriget och besegra Nazityskland. Och när Sovjetunionen har vunnit andra världskriget, då tar de över hela Östeuropa och inför sitt system där, så hela östra hälften av Europa är i princip satellitstater som lyder under sovjetiskt styre så länge som Sovjetunionen finns, i stort sett, alltså fram till 1989. Slutligen så kan man också lägga märke till att Sovjetunionen sades ju vara kommunistiskt. Det var utifrån den kommunistiska ideologin som Lenin tog makten. Och det här innebär att även om Sovjetunionen idag inte finns kvar, så har Sovjetunionen lämnat ett arv till den politiska vänstern. Det är då kommunister, socialister och så, som... ja, hela vänstern behöver förhålla sig till. Hur ska man förhålla sig till ryska revolutionen och Sovjetunionen och så? För ja, de sa sig ju vara kommunister, socialister, men hur många vill egentligen bli förknippade med Sovjetunionens diktatur idag? Så där har vi också en viktig konsekvens av den ryska revolutionen. Om man nu ska bedöma det här, så märker man kanske att ja, det beror väldigt mycket på var man står och vilket perspektiv man ser det. Tittar man kortsiktigt, de första förändringarna med tsarväldets avskaffande och så, känns ju ganska bra. Börjar man titta dock några år framöver, när då den sovjetiska enpartistaten och Gulag-systemet växer fram, så börjar det kännas inte alls så bra, i alla fall för flertalet människor i Sovjetunionen. Och när Stalin kommer till makten, då var det uppenbarligen bra för honom, men väldigt illa för väldigt många som drabbades av hans terror. Å andra sidan så har vi det här att Sovjetunionen då faktiskt besegrar Tyskland i andra världskriget, vilket får ses som en väldigt bra grej, tänker jag i alla fall. Jag tror att det hade blivit rätt illa om Nazityskland hade vunnit andra världskriget. Men å andra sidan, jag menar, Sovjetunionen är ju inte så snälla de heller. De som sagt förtrycker en massa andra folk när de väl har vunnit andra världskriget. Så ja, hur gör man här? Och hur man ska se på det här arvet till vänstern, det blir ju intressant nog på hur då ens politiska ståndpunkt så där. När Sovjetunionen uppkom så var det ju ett jättehot för alla som inte var kommunister. Så då på den tiden, på 1920-talet, så var ju Sovjetunionen något jättedåligt för alla som inte var kommunister. Men idag så har det där intressant nog lite grann ändrats. Det är någonting som då har blivit ett problem för den politiska vänstern att förhålla sig till Sovjetunionen. Så i det avseendet, är man antikommunist, antisocialist, så blir ju då arvet från Sovjetunionen någonting som kan användas som ett liksom politiskt slagträ. Medan för vänstern då, på 1920-talet när Sovjetunionen uppkom, så såg man det som ganska positivt, även om det fanns de som var kritiska till det också. Men under väldigt lång tid så var stor del av den politiska vänstern så där väldigt okritiska till Sovjetunionen och tyckte att tänk vad bra att de finns. Och det där har ju slagit om totalt idag, för nu är det ju då ett jätteproblem att vara förknippad med det historiska Sovjetunionen. Så ja, vi ser att det är inte helt lätt att bedöma. Frågar du mig så skulle jag säga att
på det hela taget om man försöker sammanväga de här. Jag tycker segern i andra världskriget är viktig, men allt det andra som Sovjetunionen stod för med det här förtrycket av andra folk och massmorden under Stalin och så har jag väldigt svårt att säga att det här skulle på det hela taget vara någonting bra. Det fanns vissa konsekvenser av det som var bra, men det mesta var inte alls bra. Och som du märker så blir värderingarna i historia väldigt fokuserade på konsekvenserna, och det är ju inte så konstigt. Historia handlar ju väldigt mycket om just orsak och verkan. Så det är ett bra tips. Titta på konsekvenserna när du ska göra värderingar av historiska händelser.